spelare högt uppe på Smålands point och på respektive sida. Oj, titta vad som händer! Jo då, de kan göra mål i powerplay. Ja, du fick rätt, de har väntat. De har väntat på rätt läge också. Ja, men det är några fina aktioner där ifrån Vide Holmberg som är ju mål i turneringen. Troja Ljungby spelar en 2-1 Småland. Ja, det är inte traditionellt powerplay-mål utan han kommer i en spelvändning i mittzon och så får han den här ytan helt rätt. Här är det lätt att du börjar och tänka, men nu ska jag ställa upp och ställa mig på min position och passa.